Hej och välkomna till den här modulen som handlar om bildfångst. Med det menar vi egentligen hur kameran fungerar och hur ljuset passerar in genom optiken och blir en bild på kamerans sensor. Vi pratar om digitalkameran här, både den kompakta varianten och systemkameran. Även om en del av fokuset kommer hamna på systemkameran då det finns fler inställningar där. Så vi kommer fokusera på hur kameran kan påverka det som bilden berättar för betraktaren. Alltså normalt sett när man pratar om bilder och hur de ska komponeras så är det just bildkomposition som man brukar syfta på. Alltså hur man placerar objektet som man fotograferar i bilden. Men här ska vi titta på hur man kan använda kamerans funktioner och inställningar för att påverka berättandet i bilden. Det kan till exempel röra sig om bländarinställningar, slutartider, brännvidd på objektivet och så vidare. Men vi ska också berätta en del om hur tekniken fungerar. Jag som sitter här i rutan heter Thomas Lindroth och undervisar på Högskolan Väst. Jag är också doktorand på halvtid. Min huvudsakliga undervisning har jag inom grafisk design och framförallt då färgteori och fotografi. Men jag undervisar också inom det vi kallar för designteori. Min mailadress hittar ni på Disco om det skulle vara några frågor kring detta. Men tillbaks till kameran och dess funktioner. Ja, om man tittar på de här bilderna. Så har jag använt olika inställningar på kameran när jag tagit dem. Det är olika objektiv, det är olika slutartider, olika storlekar på bländaren. Och det är olika berättelser som jag har velat komma åt med det här. Den första bilden uppe till vänster som är ett teknikfoto skulle man väl kunna säga. Det handlar ju om att förmedla till exempel att högskolan har en hög klass på sin teknik. Det är en bild som vi skulle kunna använda på vår hemsida till exempel. Den översta bilden till höger som är ett fotografi på en förrätt. En toast skagen om jag inte missminner mig. Med det korta skärpedjupet där bakgrunden blir suddig. Med det relativt starka ljuset som gör att man får lite glimtar i bestick och annat som glänser. Ja, det berättar ju en annan berättelse och den här bilden kanske skulle fungera i en mattidning. Eller i något annat sammanhang där man vill återspegla någon form av happening eller lite lyxigare tillvaro. Bilden nere till vänster visar något helt annat. Här har vi en liten kille som inte vill äta upp sin potatis och purjolökssoppa. Och det står i lite kontrast till den piratbandana som man har som snarare indikerar att han gör väl vad han vill. Så det är en buttermin och en butterkille som vi ser framför oss. I den fjärde och sista bilden nere till höger så är det, ja, det är samma middag som vi ser i den andra bilden här ovanför. Men här ser vi att vi befinner oss i en situation någonstans som inte går att utläsa av den övre bilden. Så är det också för den lilla killen nere till vänster. Där får vi också ta del av en del av situationen. Det här har jag bestämt mig för när jag valde vilket objektiv jag skulle välja. Jag har också valt olika typer av skärpedjup och exponeringsinställningar, alltså bländare och slutartid, för att fånga olika stämningar. Inte i någon av de här bilderna har jag valt att använda blixt, för jag ville säga någonting om hur ljuset faktiskt var här. Sen har jag haft tur också. Det har gått att använda det befintliga ljuset. Nu när jag har pratat så har jag använt en rad begrepp som kanske inte är självklara för alla. Bländare, slutartid, exponering och så vidare. Det är de som vi ska titta närmare på under de närmaste minuterna. Men bara för att man har koll på dem så är det ju inte säkert att man blir en bättre fotograf. Men chanserna är ju i alla fall större.
Vi ska börja att prata om slutartider, eller exponeringstiden. Alltså den tiden som kamerans slutare är öppen. Alltså den tiden som ljuset kan passera genom linsen in mot sensorn. Eller det som en gång var filmen. Det är ju en tidsrymd som den här slutaren är öppen, som man brukar prata om slutartider. Till exempel en 125-dels sekund, eller en 3000-dels sekund, eller en 8-dels. Beroende på hur mycket ljus som behövs för att få en jämnt exponerad bild. Och precis vad de här siffrorna betyder, alltså en 125-dels sekund. Ja, det måste man nästan fotografera några hundra bilder för att få en känsla för. Alltså man behöver fylla de här siffrorna med egna erfarenheter. Men det kan man göra med vilken kompaktkamera som helst egentligen. Tittar vi på den här kompaktkameran från Canon så kan vi se när jag trycker ner knappen där att vi får en slutartid på 1/150. Sen så står det någonting med ett F där också. Det är bländarstorleken som är 2,8. Den ska vi prata mer om senare. Så slutartiden bestämmer alltså hur länge som det ska släppas in ljus genom objektivet. Det är en av de viktiga aspekterna som kontrollerar så att bilden blir rätt exponerad. Det är också den faktorn, skulle man väl kunna säga, som vi kan kontrollera så att det inte blir rörelseoskärpa eller skakningsoskärpa i bilden. Ni vet, antingen så rör sig det man försöker fotografera, till exempel ett barn eller en katt, så mycket så att det blir suddigt i bilden. Eller så kan inte vi hålla still kameran tillräckligt och då blir hela bilden oskarp. Och den här sistnämnda skakningsoskärpa, det är någonting som heller inte går att göra någonting åt även för den duktigaste bildbehandlaren. Det är väldigt svårt att få bort den typen av oskärpa som blir i bilden då. Men det här har alltså att göra med oskärpa då, alltså med om vi har för långa slutartider. Om kameran av någon anledning, eller om du väljer en slutartid som är för lång, till exempel 1/8 sekund, då hinner vi förflytta oss en ganska lång bit. Och då kan inte kameran frysa rörelsen. Är ni med på vad jag menar då? För slutartiden måste ju vara så kort så att vi i princip inte hinner röra oss någonting under den lilla stunden som slutaren är öppen. Utan då ska vi ju helst vara som fastfrusna. Och sitter man still som jag gör nu, då är det inga problem. Inte ens om det skulle vara ganska mörkt här. För det behöver ju komma in tillräckligt mycket ljus också så att bilden blir lagom ljus eller mörk. Då kommer det in för lite ljus. Alltså om slutartiden är för kort. Ja, då får vi en alldeles för mörk bild. Låt oss titta på några exempel.